Simon, är det något du vill dela med resten av klassen? Den här frågan är jättekonstig. Tvingar de mig att ha den här uniformen varje dag nu? Nej. Det är bara nu när prins Wilhelm börjar skolan. Väl hälsat mig. Jag heter Wilhelm. Simon. Är han lika kaffe för verkligheten? Jag vet. Har ni sett giffen de gjorde av slagsmålsklippet, eller? Nej. Ska visa. Varför säger man skatteflykt och bidragsfusk? Det är okej när rika fuskar, men när fattiga gör det så är det fett skevt. Det heter ju inte ens bidrag för de rika, det heter ju avdrag. Jag tyckte det var bra det du sa där inne, Simon. Det var bra sagt. Ja, vi alla vet ju vilka de största bidragstagarna i vårt land är. Simon! Jag minns hur det var när man skulle impa på någon tjej. Jag är gay, pappa. Ja, förlåt. Snygg kille då. Tja! Tja. Hur är läget? Det är bra. Hur tyckte du? Om när jag sjöng. Det var fint. Trivs du här? Trivs du här? Ja. Det ser bra ut, Simon. Tack. Lilla! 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 Hur mår du? Jag mår bra. Hur mår du? Bra. Har du alltid bott här eller? Ja. Nice. Grillat. Är du? Okej. Okay. Tack. Bra. Vad händer? Gillar han eller? Va? Pratar du om? Ja, jag ser att det är någonting. Du gillar honom? Nej, jag vet inte. Ska du ha kokt eller grilla? Och så behövde han avsluta din mening. Vad händer? Gillar verkligen honom. Sluta för att han kommer. Bror, du kommer. Jag visade Wilhelm runt i Bjärsta bara. Wilhelm? Mm. Jag trodde det var du som hade sagt att man inte kunde vara kompis med någon här på den här skolan. Ja, men folk kan förändras. Tja. Hej. Är du okej? Det är så jävla varmt där inne så tänkte jag kunde ta det slut. Nu fick jag kramp i tån också. Stopp, vänta. Det där som hände i fredags. Jag ville bara sätta... Jag tänker att vi kanske ska glömma det. För att jag sa ju ändå att jag liksom...
att jag inte är sån. Mm. Förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår. Det är ju hemresa helg nu. Det kommer typ vara helt tomt här. Mamma, det är Wilhelm. Wilhelm, mamma. Jag menar Linda. Vad hände med att vi skulle glömma allt? Jag tar tillbaka det. Har du varit med Wilhelm? Ni har ju sett hur ni tittar på varandra. Varför håller du på att smyga runt för? Det är för hans skull. Bara du och jag. Gillar du honom eller? Va? Ja. Hej. Hej. Det är klart du gör. Nej, jag... Släppa! Tror du att det kanske skulle funka om... Om jag åkte till Bjärsta istället? Hur mår du? Hem till mig. Jag vill ju liksom... hänga med dig ändå. Fick du min sms? Ja. Jag hade tänkt svara, men... Det är lugnt. Jag förstår. Jag vill att du raderar våra sms. Va? Jag kan inte hålla på med det här längre. Simon. Hallå, vem är det? Jag tänker om dig. Vill är det du? Ja. Jag har hittat den här. För att allting är fake. Allting är fake. Allt i världen är fake. Alltså, du vet gräset på fotbollsplanen, inte ens gräs. Ville, är det fotbollsplanen? Men jag tycker om dig. Och det är inte på låtsas liksom. Ville! Vad har du gjort? Tack för att du kom. Är du verkligen här? Fan, du är så fin. Det är okej. Jag vill att du håller om mig. Kan du stanna här tills jag har somnat om? Mm. Minns du vad du sa till mig igår kväll? Ville, det är okej. Jag tycker om dig också. Var det du som sålde pillerna? Va? Det är min farsas medicin. Jag tog dem. Bra, han har inte sagt någonting. Tror du ni hängde en del? Det är så jävla lågt att langa. Jag är ingen langare. Alexander kommer att snacka om vi inte kommer på ett sätt som gör att han kan gå kvar på Hillerska. Och de tycker att vi ska lägga skulden på dig.
Du fucking skämtar. Jag kan inte bli utslängd från skolan. Du fattar ju vad det skulle innebära. Min mamma... Så du kommer göra som de vill? Nej, jag vill inte det. Men du måste i alla fall. Men du måste försöka se det här ur mitt perspektiv. Det handlar inte bara om mig, det drabbar hela min familj. Det drabbar vårt rykte. Men gör då. Min familj. Du har fan inte sagt att jag tycker att du ska ta skulden! Jag är i en fucked up situation, jag försöker snacka med dig. Jag tänker inte skydda kungahuset bara för att prinsen fuckar upp. Jag ville bara att du skulle veta det. Jag vill inte förlora dig. Du är den enda som jag känner att jag faktiskt kan prata med här. Jag vill inte att du träffar Simon under tiden. Det skapar bara nya rykten. Du måste lösa det här först. Har du snackat med honom? Tjej. Nej, jag stängde av mobilen. Jag pallar inte mer. De har bett mig gå ut och säga att det inte var jag i videon. Seriöst? Mm. De vill att jag gör ett uttalande på slottet på lördag. Hur skulle ni inte göra det, va? Jag vill inte säga någonting. Men Ville, alla kan ju se att det är jag i videon. Vad ska jag göra då? Vill de att du ska sluta träffa mig? Jag vill nog. Men jag vill inte. Kommer du säga det till dem? Ja, jag vill vara med dig. Du mår du. Tack för att du inte lämnar mig ensam med det här. Tänk om jag bara vill vara ihop med honom då. Du är så ung. När man är så ung så känns förälskelsen som det viktigaste i hela världen. Kronprinsen avslöjar det inte jag är vid. Va? Jag är ju ledsen. Men det här behöver ju inte förändra någonting mellan oss. Jag vill inte vara någons hemlighet. Vad fint va? Tack. Förlåt. Hej förresten. Hej. Jag har klippt mig.
Marcus heter han. Förlåt, jag måste verkligen gå. Alltså du vet, problemet med dig och Simon, det är att han har noll förståelse för din situation. Ni är från helt olika världar. Du måste gå med någon som spelar i din liga, någon av oss. Säg om du behöver hjälp att hitta någon som är. Ja, jag träffade Ville igår. Okay. Alltså jag tror det skulle vara mycket lättare att ses liksom efter lovet, men det var bara jobbigare typ. Jag vet inte hur jag ska klara av att träffa han varje dag alltså. Fett toxic alltså. Hej. Hej. Han lämnade dig helt ensam. Men vad fan ska jag göra då? Gör vad du behöver. Snacka inte med honom. Titta inte på honom om du inte pallar. Men vi har ju samma lektioner. Men och, sitt inte bredvid honom bara. Låtsas som att han inte finns. Hej. Nu, kan vi snacka? Det här med att vi låtsas som att ingenting har hänt. Jag har tänkt på det hela livet. Men jag tycker också det har varit skönt att få space. Simon är på dejt med någon annan. Okej. Fan, Simon, du är den enda som jag känner att jag kan prata med. Men Ville, snälla. Fattar du inte att du har sårat mig? Alltså, jag är inte Erik och jag vill inte vara det heller. Jag vill allt det här som händer, jag vill ingenting av det här. Kan lugna ner dig nu och så ta tre djupa andetag. Nej, jag menar det. Jag vill inte vara fucking kronprins. Jag kan inte vara nära. Får man sitta här? Fullt överallt. Här! Ville! Ville här! Jag tänkte att du kanske vill ha det spacet som du tycker är så skönt. Försök bara vara ärlig med hur jag känner. Du kanske borde testa det. Jag förstår inte att du ringer och pratar. Osammanhängande om att Simon har varit på dejt och... Du sa att jag aldrig mer fick träffa honom. Ska vi på riktigt inte prata med varandra? Men fattar inte du bara inte kan bry dig? Också efter det idag, hur kan du bara stänga av? Vadå inte bry mig? Jag gick till rektorn för att hjälpa dig, men hon bara ignorerade mig. Och nu kommer jag få kvarsittning för att jag var borta från lektionen. Okej, förlåt, jag visste inte det. Vad hände då? Pratade med mamma. Jag sa till henne att jag inte kan vara kung eller prins om jag inte får vad den är. Men därför kom för att hämta mig. Jag stod på mig. Slut så. Lyssna, förstod. De stöttar mig. Men... Nej, inga men. Mamma sa att när jag fyller 18 så ska vi prata om det. Prata om vad jag vill och så här. Fram tills dess så kan jag eller... Så kan vi vara tillsammans och vi kan liksom... Snälla, Ville. Tror du på riktigt jag ska sitta här och vänta på dig i 2 år? Du kunde inte ens vara ärlig med att du skulle neka till vad du är i videon. Hur ska jag kunna lita på dig? Jag vet att han har varit på dejt med Simon. Va? Jag såg att de har varit på dejt på Insta. Alltså om han har gått vidare så här fort, vad fan betyder jag? Jag vill inte att du drar ner betygen. Idrottsläraren vill ju att vi tävlar för skolan, kom igen. Du är snyggare än honom. Byt taktik. Se till att hänga med Simon och visa att han kan lita på dig.
Känner du han? Han är från Bjärsta. Jag känner alla i Bjärsta. Just det. Han tycker inte jag platsar i laget i alla fall. Skit i honom. Fast det är inte så kul att veta att vi har fuskat. Det är väl ingen stor grej? För mig är det det. För det känns som att du har lite svårt att hålla dig borta liksom. Du ska ju få till det med Marcus. Men det känns ensamt. Jag vet att det borde vara okej att han träffar andra. Jag vet att det borde kännas okej, men det gör ju inte det. Det går ju inte att känna så. Jag fattar bara inte varför jag inte kan bli kär i han. Och sen förra terminen så träffade jag en vän. Som väckte nya känslor hos mig. Jag önskar på ett sätt att det aldrig ens hade hänt. Det är mitt fel dessutom. Du ska inte bara fråga honom då så att du vet. Det var liksom bättre att inte veta hur det kan kännas. Varför sa du att du inte kände Marcus? Jag sa det. Om det är någonting mellan er kan du bara säga det. Okej. Vi hänger. Vi är inte tillsammans. Du har ingenting med det att göra egentligen, men det är inte det. Alltså jag tror inte jag är redo för något seriöst. Är det villan? Ta det bara lugnt. Ingen stress. Hur länge ska jag känna så här? Alltså, det kommer gå över. Även om det inte känns så. Vi behöver inte hålla på så här. Vi kan respektera varandras privatliv. Så ingen var på ditt rum igår. Felice var på mitt rum igår, men vi kollade på film. Han var alltså inte på ditt rum igår. Såg dig, Felice, ligga i sängen och hångla. Det är förtal alltså. Det hade varit skönt med en heads up om Felice. Kul att höra det där på lunchen. Alltså Simon, jag fattar att det känns jobbigt, men det är också lite dubbelmoral. Det är inte jag som har gått och skaffat en hemlig pojkvän. Du säger att det inte är någonting seriöst mellan er och sen så går du och kysser honom framför mig. Fan, tror du att det känns? Han accepterar mig för den jag är. Som att inte jag gör det, eller? Det är du som inte kan acceptera min position, vem fan jag är, min familj! Nej. Jag kanske inte kan det. När jag såg Simon och Marcus efter tävlingen så kändes det så jävla verkligt, liksom. Han går vidare på riktigt. Och nu sa han att de är ihop. Är du seriös nu? Alltså, helt jävla ärligt. Får fråga en grej? Om Simon. Trodde han på allvar att du skulle erkänna att det var du i den där videon? Hej. Tja. Kronprinsen. Kom igen, säg jag ville. Det är lugnt. Jag sa till honom att jag inte skulle göra uttalandet. Och sen så gjorde jag det ändå. Jag orkar inte hoppas längre. Fan, det gör så ont. Det känns som att jag ska dö. Ville. Ja, jag fattar. Du är inte kär i mig längre.
Jag ska lämna dig i fred. Jag försöker bara gå vidare. Han var jättetrevlig. Inte alls sådär snabbt som han var när han var själv med Felice. Jag märker det. Allt blir bara fel mellan oss. Jag vet. Jag kysste Ville på balen. Va? Varför gjorde du det? För att jag är helt dum i huvudet. Och för att jag ville. Så jävla dålig människa. Men jag ville verkligen. Du kan ju inte styra över dina känslor. Så om du har känslor för helt fel människa så kan det ju ändå kännas helt rätt liksom. Jag gjorde en macka till dig. Ifall du inte hade hunnit äta frukost, tänkte jag. Vill du inte ha den? Har det hänt något? Det känns bara som att allt jag försöker göra blir till ett problem när du kommer in i bilden. Jag trodde att vi liksom kunde börja på nytt efter balen. Eller du, eller vi kysste ju varann. Det handlar inte bara om det. Det enda jag verkligen älskar och som jag är bra på att ta dem ifrån mig. Jag får inte sjunga min låt på jubileet. Simon, det är inte mitt fel. Ville, låten handlar om dig. Simon, jag visste inte att... Hur länge ska jag behöva bli straffad för den här videon? Du fattar inte, för du har inte fått några konsekvenser. Va? Vad fan snackar du om? Det var August som la ut videon. Okej, jag fattar att det har varit jobbigt för dig ett tag. Det känns bara som att jag har gått runt och lallat och låtsas som att ingenting Simon, har Simon, vad fan säger du? Du har fan ingen aning om vad jag har gått igenom. Hej! Du har inte velat säga någonting till mig. Jo, Simon, det är klart jag har velat säga det till dig. Jag har försökt skydda dig. Alltså... Lägg av, vadå skydda? Förlåt för att jag inte sa något. Så här, August är näst på tur i tronföljden efter mig. Jag skulle kunna få vara fri från det här. Jag skulle kunna få vara fri med dig. Du måste göra det som känns bäst för dig, Simon. Jag vill bara att du ska veta. Det är så här det är. Det är så här jag känner. Du lyssnar på presentationen. Förlåt. Mådde inte så bra. Vad kommer hända med oss? Jag vet inte. Jag ringer dig när jag har varit hos polisen. Det här handlar inte om Ville. Inte. Så det har inte hänt något mellan er. Om Simon anmäler så har vi bestämt oss för att Alexander tar på sig skulden. Simon! Han har satt dit oss. Vem? August. Han har fått Alexander att ta på sig alltihop. Varför ska du göra det här för? Du hatar August. Om du går till polisen så tar de upp hela knarkgrejen. Jag hatar verkligen August. Jag vet inte vad jag ska göra med Ville. Simon, snälla, jag orkar inte. Du behöver bara vara hemlig tills han fyller 18. Jag vill vara med dig. Det var jag i videon som läckte förra terminen. Den på mig och Simon. Om det måste vara hemligt så får det väl vara det. Det var ett ögonblick som jag inte ville dela med någon annan, så jag ljög om det. Men det var jag. Det är det enda sättet. Det är inga fler hemligheter.
Hej. Hej. Vi har samlats här idag med anledning av den så kallade intimvideon. Konsekvenserna av den här videon har varit enorma för de två målsägandena, hans höghet kronprins Wilhelm och Simon Eriksson. Jag kan inte riktigt fatta att du är här. Inte jag heller. Jag ska poängta att det var för den här anledningen. Nej, det var inte riktigt så jag hade drömt om att det skulle vara. Hur har du drömt att det ska vara? Jag kan visa dig. Mm. Var det så här i din dröm? Nej. Det är bättre. Wilhelm, får jag prata med dig helt ärligt och öppet en sekund? Om ditt förhållande. Jag kommer inte sluta träffa Simon. Det är det ingen som säger. Vi ser bara en potentiell risk i det här. Att Simon inte förstår att allt han gör från och med nu faller tillbaka på dig. Det påverkar hela kungahuset. Han får inte under några omständigheter prata med journalister. Simon kommer inte prata med journalister. Ni behöver inte vara oroliga för det. Stirrar så mycket. Skitsamma. Men jag blir ganska obekväm. Hur är det här vi vill? Slippa smyga eller? Ja. Jag har sagt till dem att jag borde tänka kronprins. Och din pojke. Hur har det varit för dig sen kronprinsen kom ut? Vi har hört en del rykten om homofobi. Jag tycker att du borde tatuera in mig. Jag tror att mamma har halshuggit mig när jag tatuerar in mig. Ditt ex, Marcus Sköld. Han sa i alla fall att det verkade vara ganska problematiskt. Mellan dig och kronprinsen. När vi till slut når ex-pojkvännen säger han att relationen mellan kronprinsen och Simon Eriksson verkar problematisk. Har du läst kommentarerna? Ja, men folk är sjuka online. Det är inte så att de skulle komma och säga IRL. Nej, men det är inte kul att läsa att jag är en typisk latino-lover som hoppar mellan pojkvänner eller att jag är en golddigger som förvirrar prinsen. Det kommer att råda ett utegångsförbud efter klockan 19 på kvällarna för samtliga elever. Vänta, va? Saknar dig. Jag med. Om någon skulle påträffas utanför sitt elevhem efter det att utegångsförbudet trätt i kraft så kommer det leda till omedelbar avstängning. Du skojar. Vad hade det gjort om jag var där? Vi kommer inte kunna hänga. Om du var hos mig nu. Jag skulle dra fingrarna genom ditt hår. Ditt födelsmärke. Kan du börja på rodden igen? Så kan vi i alla fall ses efter skolan. Rodden? Mm. Med August? Nej, tror inte det. Tror du vi får sova ihop? Har du verkligen slutat på rodden? Mm. Jag visste inte att du gillar att sjunga. Nej, jag gillar inte att sjunga. Inte? Nej. Nej. Jag gillar att lyssna på när du sjunger. Simon, jag vill bara inte att du ska liksom... Eller, det är texten. Folk kan tolka det hur som helst. Jag vill bara inte att du blir en större måltavla. Jag bara sjung. Och texten blev som den blev. Alltså, folk får tolka den hur de vill. Allt du gör nu...
representerar mig och kungahuset och det suger, jag vet det, men jag vill bara att vi ska kunna ha ett privatliv. Då funkar det inte att du lägger ut sånt här på sociala medier. Inte för oss. Jag menar om vi ska sova tillsammans. Va? Men det känns bara som att folk tror att vi bara kommer ligga. Jag älskar dig. Jag måste lägga på. Okej. Mamma kompis. Jag älskar dig också. Jag ska också sommarjobba. Som ni. Ja, kul. Nej, okej, det kanske var lite stelt, men nästa gång så... Ville, du kan inte bara säga att du också ska sommarjobba. Ville, vi måste jobba för att ha råd med saker. Ni får allt gratis, ni får kläder, ni får resor, du får vad du vill. Hallå? Ja. Du lyssnar inte. Det är en massa folk som kommenterar på min senaste inlägg där jag sjunger. Fan, Simon, jag håller på att bryta ihop här med min mamma och du... Jag vill inte vara i Bjärstad, jag vill inte vara någonstans. Står du besatt av några kommentarer? Vi har pratat om det här, det blir värre när du reagerar på det. Alla hatar mig och de som inte hatar mig gillar mig bara för att jag är mig fulle. Typ. Jag pratar med mamma. Jag åter till oss förvirring. Jag önskar bara att jag kunde få en stund med dig utan att vi blir avbrutna. Vi får väl läsa det bara. Tycker du? Och om hon kan göra något sånt här med mig, så hur ska jag kunna lita på honom? Jag såg den här bilden som du lade ut. Det känns som att vi på riktigt skulle kunna förändra någonting. Ja, men Simon, du måste ändå förstå att vi inte kan liksom, du kan inte lägga ut vad som helst. Det är skönt att se dig. Hur mår du? Jag vet inte. Jag är bara glad att du är okej. Mamma har pratat om att vi kanske måste flytta. Flytta? Jag pratar med hovet. Okej, jag snackar med dem. Det måste finnas något de kan göra. Okej, kom och lös. Eller vill du inte komma? Det är klart jag vill komma på din födelsedag. Om du måste göra sånt här för att du är kronprins, så kan du åtminstone välja någonting som du brinner för, något som betyder någonting för dig. Simon, jag fattar vad du menar, det är inte det, men det funkar liksom inte så. Nej. Vi ska inte ta ställning. Bara att folk vet att jag är kär i dig gör ju skillnad. Kan inte det få räcka? Jag har en chans att ta ställning utan att det får några konsekvenser. Ska inte jag ta den? Så du kan bara vara solidarisk när det inte kostar dig något? Snälla, Simon. Sträcka Wilhelm också. Alltså jag åker inte bråk heller. Till jag heller. Jag fattar bara inte varför det blir så fel. Jag vet inte. För att vi är olika. Jag vill aldrig såra dig, Sim. Inte jag heller. Det var första gången jag kom att träffa hans föräldrar. Som hans pojkvän på riktigt. Ja, jag fattar. Så mycket.
Men jag vet inte ens vad jag ska ge honom för present. Hallå. Vad är det med dig? Inget, jag är trött. Bara. Alltså du får vara ärlig och säga om jag har gjort någonting. För det känns som att du tycker jag är jobbig för att jag frågade om födelsedagen eller något. Men jag gör ju det för din skull. Du är inte jobbig. Jag har inte sagt något. Men jag ser vad du tänker. Vad tänker jag? Du tänker att han är homofob, att han inte stod upp för de svaga. Att han inte hade tyckt om att jag var med dig eller att han hade tyckt om vem jag Villa, är. Det behöver inte alls vara så. Alltså, jag tror verkligen inte Simon menar något illa. Han var nog bara chockad. Kan vi bara... Jag orkar inte, Simon. Men kan vi bara snacka? Jag försöker alltid finnas där för honom. Men vad jag än gör så blir det fel. Yo creo que él es un tremendo, tremendo chico. Él, la vida de él y su situación es lo que es. Pero el amor descalienta para sus fuerzas. Cumpleaños feliz. Tack. Allt kan bli hos. Ja. Tack för lite sms. Där är det. Han sa snälla lämna mig till dina föräldrar sådär. Här är din person. Men jag lovar, jag kommer ge dig en riktig present. Det är helt fint. Tack. Alltså, det kanske är bäst att jag bara åker hem. Va? Vad får du med mig? Det enda du har brytt dig om, det är hur jag ser ut och hur jag ska vara som kronprins. För att det känns inte som att jag borde vara här. Hur vår familj ser ut, det är det som har spelat en roll. När jag sen då inte vill ljuga om video om Simon, om vem jag är! Förlåt, Simon. Det var inte meningen att du skulle se det där. Jag försöker verkligen finnas där för dig. Men sen ser jag bara hur... allt bara skadar dig. Kärlek borde inte vara så svårt. Vad betyder det? Det kanske bara inte går. Jag kan inte göra det här längre. Men är det verkligen helt slut då? Det känns som att ni aldrig någonsin är helt över. Jag vet inte, du skulle sätta hans ansikte. Han menar det verkligen. Om han har rätt, alltså jag förstår honom. Jag tror jag ska skolka idag. Jag orkar verkligen inte träffa honom. Hur mår du? Jag känner mig... tom. Simon! Jag vill bara säga tack. Låt. Och jag gav aldrig upp på oss. Jag vet att du... jag tror att jag kommer att ändra mig, men jag kommer inte att göra det. Jag vill inte vara kung. Eller kronprins. Jag vill inte det här.
Jag vill vara med dig, Simon. Jag är säker på att du är över mig. Vad tror du?